Manare gör det bra. Akram Mansour här av i den bortre delen. En gång, två gånger och till slut sitter bollen i mål. Filip Pitkowski är det som petar in 1-0 Landskrona. Och de tillresta Landskronas supportrarna såklart. I en glädje eufori. Och det är ett fint anfall här. Mansour som spelar in bollen. Skottet först. Som tar på täckande Karlsson. Och sen är det Pivkovski som petar in bollen. Bara några meter framför mållinjen. Ja, börjar bli bråttom allt mer för... Falkenberg märks på kroppsspråket. Här slarvas den. Monday Samuel kommer. Samuel gör 2-0! Landskrona! Ja, maken till slarv från Falkenbergs del. I jakten på en kvittering. Så sker följande och Samuel, han är ju påpasslig. Och sen så sätter han ju fart och är ju väldigt kylig också i avslutet. När han sätter 2-0 bakom Hampus Nilsson. Se ut för att ta honom den här hörnan. Lågslagen, trassligt framför mål. Här då för Krisanovic! Ja, det är ett otroligt läckert avslut som reducerar tillställningen. Första målet i Superettan för Zlatan Krisanovic. Och det kan bli ett riktigt sådant för Hans Falkenberg. Kvackva skjuter! Ja, Persson är nära att han får en tå på den där bollen.